Tittar vi på Sverige idag så ser vi att landet innehåller många spår av Luther. Luther ansåg att både män och kvinnor skulle kunna läsa Bibeln på sitt eget språk. I Sverige innebar det att många kunde läsa redan på 1600-talet. Och vi är fortfarande ett av de mest tidningsläsande folken i världen. Luther sa att alla skulle kunna tala om Gud. Vi blir vana att höja rösten och ta eget ansvar. Sverige införde världens första tryckfrihetsförordning 1766 och idag är yttrandefriheten självklar. Luther gillade att sjunga och spela. Och det lever vidare inte bara i kyrkan. Över en halv miljon svenskar sjunger i kör och Allsång på Skansen är ett av de populäraste tv-programmen. Luther sa att vi ska älska varandra i ord och handling. Sockenkyrkorna fick ansvar för de fattiga och sjuka och det blev starten för välfärdslandet Sverige. Reformationen splittrade dåtidens kyrka. Men nu har kyrkorna kommit närmare varandra. De lutherska och den romersk-katolska kyrkan är överens. Det är viktigare att se det som förenar än det som skiljer.